Ja, och det är ju, ja. Det förklarar varför det är, de gör inte mer jobb bara för att de får mer pengar. Nej. Men de gillar att säga att de behöver mer pengar för att begå brott. Det blir bättre personalfester då. Ja. Men ja, polisen, alltså uppklaringsprocenten är ingen höjdare. Mm. Och sen nästa grej som vi vill ta upp här, det är även att det polisen gör är inte bra. Mycket, eller inte, en del av saker som polisen gör är dåligt helt enkelt. Att, till exempel, det var här i Göteborg en man som nu tar jag det här från minnet. Mm. Ska vi länka till artikeln. En man som var full och tror jag gick runt och sparkade in rutor på bilar, något sånt där i stan. Jag vet. Har du artikeln framme? Jag har artikeln här. Okay. Johan Liljekvist greps efter en fest 2008 i Gamlestan här i Göteborg. Ja, han hade slagit sönder en bilruta. Polisen kallade på förstärkning och han blev övermannad. Och förkäddes med handfängsel och placeras i en polispiké för vidare transport till stationen. På vägen hände något som gör att polisen kör i ilfart till Östra sjukhuset. När han anlände hade han varken andning eller puls. I polisens internutredning skyller PK-befälet på långsamt agerande från Östra sjukhuset akutpersonal. Först när han svalde sitt eget kräk så insåg de allvaret och reagerade på att han var handfängslad, säger befälet i förhör. Så de har arresterat någon, slänger in honom i en polisbil och de lägger, och troligtvis har de lagt honom i en sån ställning att, att han automatiskt kräker och sen får andningsbesvär. Mm. Och så dog han. Ja. Ja. Så det finns alltså ett problem med polisen är att när de arresterar människor så är de inte speciellt varsamma om de här personerna, utan de mer eller mindre låter dem dö i deras omhändertagelse. Och det här är inte något nytt. Det här, ett väldigt uppmärksammat fall var Osmo Vallo som skedde. Har du också det framme? Ja, jag minns inte när det skedde. Det var någon på 90-talet, va? Ja, inte så noga. 1997. Mm. Och problemet med Osmo Vallo var ju bland annat att de misshandlade honom ganska rejält. Men det visade sig i en rapport efteråt att de också hade, så att säga, lagt honom på mage i polisbilen och sen hade han då fått andningsbesvär och dött. Och Amnesty rapporterar om att det här är någonting som sker, har skett ganska ofta då. Men det här hände 1997. Mm. Och det här liksom har varit känt ett bra tag att det här varit ett problem. Och ändå så sker ett liknande sak 2008. Mm. Och det är ju bara i lilla Sverige. Det sker ju överallt. Och om man nu tror att alltså, om vi ska ha en polis så måste den ju sköta sina uppgifter väl. Den ska ju inte så här döda folk för att de har sparkat sönder bilrutor. Nej, verkligen inte. Och en sak som är fel här med att polisen inte bryr sig om personer de griper och så vidare är för att de åker inte dit för det. Nej. DN har skrivit här att en majoritet av alla anmälningar mot poliser avskrivs utan anledning. Utredning. Utredning, ja. Ja. Utan anledning. Anledningen är att de helt enkelt inte utreder andra poliser. Mm. Och jag har själv kompisar som poliser, och de har till och med sagt jobbat på trafikpolisen och bara så här, de skulle stanna bilar och kolla körkort och allt så där. Och så sa de så här: ja, ifall det är någon du känner så kan du säga till, vi ska inte bötfälla dem. Och om det är en annan polis som råkar in och hamnar förbi där, så tror jag knappast att det men sätta dit sin kollega. Det är nog bara att rulla vidare. Mm. Och det finns exempel på USA, och jag tvivlar på att det är någon skillnad. Alltså för ett litet tag sen så var det ju, det kom med skrivelser om att tre poliser hade fått parkeringsböter för att de hade ställt sig på så här framför en skylt där det är så här parkeringsförbjuden. Mm. Mm.
Och det dök upp i många tidningar och det skrevs om att och poliserna sa då att nej, men det men klart att vi ska kunna få parkera vad vi vill, för att vi måste ju kunna äta och vi måste ha bra tillgång till bilen så att vi ska kunna rycka ut väldigt fort. Och poliserna har då på något sätt de är oförmögna att parkera på ett ställe där alltså det finns parkering. Ja, och där det finns matställen som är nära. Det finns antingen finns det inga sådana ställen, så är det polisen de har inte kompetensen att hitta de parkeringsplatserna. Ja. Men det här fallet kom upp till högsta domstolen. Det var väldigt viktigt uppenbarligen. Och där dömde de att poliserna visst hade rätt att parkera vad de ville för att få äta på något ställe. Ja. Så det finns ju alltså vi lever ju inte i ett samhälle där alla är lika inför lagen. Nej, verkligen inte. Och jag läste för mig att någon har sagt att, att ett skäl till att åklagarna är så snälla mot polisen, vad var det? Jag har glömt bort. Vadå? Att de inte sätter dit dem? Ja, det är ju och, alltså, nog för att polisen inte så att säga, sätter dit sina egna. Men det är också det att åklagarna de inte... De får lägre straff? Ja. Ja, jag har inte den artikeln uppe här, men vi ska länka till den. Det är DN eller SVD som har skrivit om att straffen är lägre för poliser för samma brott. Ja. Och ja, när vi ändå pratar om polisers brott så kan vi nämna här, som DN också skriver, att polisers vanligaste brott utanför jobbet är kvinnomisshandel. Och bland svenskar i stort är åtal om trafikbrott och narkotikainnehav det vanligaste. Medan för poliser så är det misshandel i hemmet, grov kvinnofridskränkning, misshandel av fruar, sambor, ex-partner. Det är en tredjedel av alla åtal mot poliser utanför tjänst. Och sen efter det så kommer allmän misshandel. Så att poliserna, vanliga människor, drogar och skattefifflar. Någonting jag kallar ingenting emot. Skål på det. Men poliser så är det våld. Det är vanligaste brottet. Poliserna är en alltså de är inte representativa för befolkningen och de är det för, på ett negativt sätt kanske man kan säga. De är inte några änglar. Helt tvärtom. Nej, det är en viss typ av människor som dras till att bli poliser. Och vilka dras till ett jobb där man får utöva våld, ha makt, vara i maktposition. Ja, maktposition, utöva våld. Nu är alla, det gäller inte för alla poliser. Nej. Det finns många trevliga poliser. Men det här är vad som gäller i det generella. Och ett annat område som jag kan ta upp där så att säga polisen missköter sig och som jag har hört många så att klaga på, det är, vad ska jag säga, folk som är ute i parker och sitter och kanske grillar eller dricker öl och har trevligt. Och så kommer poliser ibland och stör dem. Och i många fall så är det som att polisen kommer dit antingen för att, så här, för att kolla efter, så leta, jag antar att de är där för att leta efter personer som bråkar. Ja. Men i många fall så kommer de bara dit och provocerar människor. Och sen sätter folk i fyllecell eller arresterar människor bara för att de vill upprätthålla sin maktposition. Mm. Och jag har ett sådant fall när de helt oprovocerat arresterar en kvinna. Och det var 2010. Och då var det så att det var några kvinnor som är ute på en park i Sundsvall. Och en polis kommer fram och det första han säger till dem, det är att han ber eller beordrar om att de ska visa deras legitimation. Och en av dessa kvinnor, hon ifrågasatte att han hade rätten att göra detta. Men hon tog det lugnt, hon bara så här sa det att ja, men har du verkligen rätt att göra detta? Och polisen sa då att jaha, efter ett tag, efter en liten kort diskussion, att hon skulle följa med dem till polishuset. Och så, jaha, varför ska jag göra det? Hon frågar då, hon sa så här: jag frågade därför polismannen om jag störde den allmänna ordningen. Till svar fick jag att jag inte gjorde det, men att jag kommer att göra det om jag inte följer med. Så ja.
Vi arresterar dig för att du, om du inte följer med oss, så kommer du, vi kommer göra, arrestera dig. Ja, göra någonting vi kan arrestera dig för. Ja, perfekt. Och det är så här, jag vet, jag har själv blivit arresterad för ingen anledning alls, i princip. Det var en vakt som mer eller mindre mucka gräl för att jag hade en jäsdunk jag hittat runt min container. Och tyckte att ja, men jag var barnslig och jag var för full. Och sen så när han inte kunde säga att jag var för full eftersom jag inte druckit på flera timmar, så tyckte jag att jag såg hög ut. Och då sa jag att nej, jag kommer gå hem nu. Hej då. Och sen så började de brotta ner mig. Han fick handfängsel på mig. Handfängsel heter det. Och sen sa de att det är bara polisen som får låsa upp de här. Så kom polisen. Och så polismannen tyckte inte jag var för full, men han sa att om jag har agerat annorlunda mot vad jag skulle gjort om jag varit nykter. Och jag sa lite skämsamt, ja, jag har till och med stött på tjocka tjejer. Och sa han att det räcker, nu hamnar du i fyllecell. Det var... Och jag frågade så här, kan jag få läsa? Jag hade med kurslitteratur, om jag kan få läsa i fyllecellen. Nej, man kan ju begå självmord med det. Hur då? Ska vi papercutta mig liksom? Eller ja, så att... Och det, alltså jag har hört flera personer som och de snodde min dunk. Ja, det är helt klart illa. Ja. Men alltså jag har hört flera som har blivit så att säga arresterade för att de, polisen har sagt att de borde sätta sig i fyllecell. Eller för att de... Men fyllecell används ju inte för att folk är för fulla för att de kan ta hand om sig själva, utan det används som ett straff för att man inte lyder dem. Ja. Och det är det som hände med mig, för att jag ifrågasatte allt de sa. Och så nu hamnar som när det uppstuds med polisen, så kan man hamna i fyllecell i värsta fall då. Ja, eller, inte i värsta fall. Nej, men... i bästa fall nästan. De sa ju till mig så här att som man inte kan komma ifrån, då måste man åka till stationen i alla fall, att jag ser ju hög ut. Ja, precis. Liksom. Som den här journalisten i Stockholm i tunnelbanan som fotograferade några poliser. Han filmade dem. Han filmade dem och han såg hög ut. Ja, två civilpoliser, jag kan ju dra historien. Två civilpoliser. De brottade väl ner om det var en 16-årig kille som hade plankat. Ja, plankade. Ja. Mm. Och så var det en kille som han hade en blogg om tunnelbanan och SL och hur det fungerar så där. Så han gick dit och började filma med sin iPhone eller vad det var. Vilket är helt lagligt överallt i hela Sverige. Förutom där det är upp, där det skyltar om att det är förbjudet. Ja. Så helt lagligt det han gjorde. Ja, polisen då konfronterade dem och frågade vad han håller på med. Och då börjar han säga att han ser torr ut i munnen och verkar nervös, har lite röda ögon. Han kanske ska hänga med till stationen om han inte raderar filmen på poliserna. Ja, på poliserna. Och han raderar filmen till slut, men eftersom han inte var helt tekniskt okunnig så kan man ju återskapa saker som är raderade. Det är först när man har överskrivit någonting på minnet som att det inte finns kvar längre. Så att filmen återskapas och läggs upp på hans blogg, som vi länkar till också. Och där polisen helt klart utnyttjar sin maktställning för att hota honom till att inte publicera videon när de, jag vet inte, misshandlar den här 16-åringen. Eller